Det funkade! Det funkade! Ja då! Där är folk. Oh. Are you shitting me? Det funkar! Surprise! Surprise! Jag visste att det skulle funka! Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt, som vanligt. Som ni såg i introt så är det en statyvideo och det här har ju funkat innan, men idag så ska vi testa ett par nya skins som ni får se i videon. Jag hoppas ni kommer gilla videon. Jag vill också passa på att tacka för 43 000 subs. Ni är bäst. Utan er hade jag inte kunnat göra detta. Och om ni gillar videon, tumma jättegärna upp klippet. Subscribe om du är ny här och glöm inte ringklockan. Och sen får ni jättegärna adda mig på sociala medier och lägga till min supporta creator-kod i itemshoppen, för det stöttar mig väldigt mycket med att fortsätta med YouTube. Hashtag ad. Så hörs vi i nästa video. Ha det fett. Hej. Vilket skin tror ni funkar då? Är det Trog? Den har jag aldrig testat. Jag behöver något blått skin. Ninja. Jag har inte den här isfisken. Jag har inte den. Jag har ingen av de där iskillarna. Kan inte denna funka då? Vad tror ni funkar bäst? Den eller Trog? Ah, det känns som denna är bättre, eller hur? Ah, ska vi testa den? För den har jag aldrig testat, alltså. Den kan ju funka. Kör vi. Nu kör vi. Här har vi massa folk. Det här kan bli riktigt kul. Dock så gillar jag inte att han ser mig nu. Men sluta nu, bananerna. Sluta. Jag behöver gå ut härifrån. Jag behöver gå till reboot-vännen. Var ligger reboot-vännen här då? Här. Nice, för det är folk där borta med. Okej, nu kör vi. Aj, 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 aj. Såja. Vad tror ni allihopa? Det här är tredje gången jag gör detta. Vilka tror det kommer funka? Jag är en sann staty, alltså. Här kommer första bytet. Jag vill att ni pausar och så svarar ni om det kommer funka. Jag har dödat två. Dock så har de sett mig nu, vilket är lite dåligt. Dock så behöver ju... Här var två teams. I ena laget behöver ju döda det andra. Ja, men alltså, ärligt. Där är en. Jag tror inte de kommer reviva något här, alltså. Jag har tre spectators. Åh, nej. Så det ena laget är dött. Nej, fan med. Det ena laget är dött. Det är kört. Jag måste skjuta någon. Ah, fan med. Ah, det blev en rip detta. Sen här är det bara borta med, eller? Nej. Ah, men för fan. Kom igen. Let's go, Lazy. Let's go, Lazy. Men asså, vad är detta? Fan, här är inte en jävla kotte. Här är typ ett lag. Ja, men fan vad kul att gå döda dem som en lynx. Och sen ska jag gömma mig som en lynx. Så no shit att de kommer se mig. Eller? Så, nu kör vi. Ja, här är lite mer än ett lag, nice. Kör vi här då. Alltså det här är faktiskt... Oj. Ja, skinnet är ganska bra för detta, helt ärligt. Jag vet ju av egen erfarenhet att det funkar med Trog. Men vi vet ju inte om det funkar med lynx. Det är det som är grejen. Frågan är ju nu om någon ens kommer komma hit. Här är folk, men ingen av dem har dött, tror jag inte. Nu. Ska jag skjuta han? Ska jag skjuta han eller ska jag sitta kvar? Vad tycker ni? Ni måste svara snabbt. Titt kvar, okej. Okay. Nu kommer en helikopter med. Nu är det fight. Oh, han ska väl inte landa på mig, eller? Oh, rip. Han är precis bredvid mig. Why? Kan jag vända mig om? Jag måste vända mig om så. Varför landade han? Körde precis över mig. Why? Där är en pleb. Så här är det ju. Är det borta som skulle vara här? Så skulle de ju sett mig. För man kan ju inte gömma sig för en bot, eller hur? Nu måste någon bli ändad i någon slag.
Jag blir ändå som igen så. Kom igen nu, bli ända någon då. Vet du vad? Om de skulle gå ner här och reboota, ska jag först göra en take the L och sen pumpa dem? Eller ska jag hoppa ner och döda dem direkt? Vad tycker ni? Nu, jag hade ett helt lag. Nu hoppas jag att de kan gå och reboota. Nu har jag stått här länge. Ner och reboota. Nu kommer de. Nej. Kom igen då, jag pallar inte sitta här hela tiden. Jag tror så att det kommer funka på första försöket. Jag har gjort det här så många gånger nu, så jag är en erfaren statyare. Nu händer det lite. Ja, nu får ni fan gå reboota alltså. Jag blir nervös av att sitta här. Jag känner bara handsvetten. Han springer iväg! Moments later. Men jag har fortfarande zonen. Det finns... Ah, nice! Detta är det enda stället de kan reboota på. Det här är faktiskt skitbra. Ärligt talat. Det här är skitbra. Kan jag gå på toa? Jag går på toa. Jag måste kissa. Jag blir så nervös. Vad fan händer? Händer det något? Eller? Händer det något? Ja men för fan, nu finns det ett ställe att reboota på. Please. Det finns ett enda ställe på hela mappen att reboota på. Någon måste ju ha någon döing i sitt party. Eller? Jag kan inte sitta här ett helt game alltså. Kom och reboota! Jag har suttit här ett helt game. Och ingen reboota. Jag har varit den enda... Jag har varit liksom den enda staden länge nu som är det enda stället man kan reboota. Aj, fy fan vad ledsen jag blev. Jag blev genuint ledsen. Det är det värsta jag varit med om. RIP mina 20 minuter där. Han missade den. Det skulle han inte gjort. Alltså är han osynlig eller vad? Men alltså ni driver med mig. Men what the hell, det är ju fuskare! Det är ju cheater! Hallå? Det här är ju en cheater! Men va? Ah men fy fan! Hur gör man det? Alltså jag... Men vadå, det var ju någon som la ut en launchpad. Ja, jag ska kolla replay. Okej, så här stod jag och då tänkte jag... För det, någon la en launchpad här borta. Ja, kolla. Där! Den såg jag med och så sitter jag här bara liksom, vad fan är han? Men i själva verket så är han, det är han. Palzi. Han är här borta. Hur fuskar man egentligen? Kolla hur många kills han har. Jaja. GGVP. Mhm. Ska vi ta samma hus? Det var ändå ganska nice detta huset. Nu kör vi här igen då. Vi ska klara detta tillsammans allihopa. Nu kör vi. Försök nummer två. Nej, försök nummer typ 4, men skitsamma. Nu kommer han. Nu, där. Men sluta. Nej, fan. Det här är inte bra för jag är utanför zonen redan. Oh, kom igen nu. Kolla, där är fight. Det är fight, en är vid bilen där, en är där och en är där. Någon av dem måste ta någon annans kort. Här kommer han. Gå reboota, gå reboota. Jag vet att du har en reboot att göra. Gör det, gör det. Vad tror ni? Kommer det funka? Ja eller nej? Gotcha! I told you, allihopa. Vad var det jag sa? Kan det funka? Alltså, funkar det nu igen så är det sjukt. Alltså, funkar det nu igen så är det riktigt sjukt. Ja, det funkar igen. Alltså det här är så jävla stört. Jag fattar inte. Surprise! Men det är ju din vägg. Jag sa ju det allihopa. Jag är liksom the statue man. Jag har gjort detta sedan 2007. Nej, 2017. Oj.
Vad var det jag sa? Allihopa. Vad var det jag sa? Vilka trodde att jag skulle klara detta? Det funkar som med lynxskinnet också. Jag har gjort det med Trog och nu har jag bevisat att det funkar med lynx. Och det här är ju inte botta, för botta kan inte missa en annan person så. Det här är liksom riktiga spelare. Yes! Så jävla gött. Det var första försöket med. Första försöket när någon faktiskt gick och kollade på mig. Alltså när jag inte bara står och väntar på folk. Det är så vi rullar här på Kebab AB. Kebab AB alltså. Oj, oj, oj. GG. Vi kan till och med passa på att ställa oss någon annanstans. Frågan är, ska vi ta ett annat skin nästa match? Alltså finns det något annat skin jag hade kunnat ta? Det behöver vara något blått. Jag funderar på den här blubben. Vad heter det skinnet? Den som ser ut som en stor slimebubbla. Blubb. Ja, blubb. Heter den blubb verkligen? Heter den verkligen blubb? Ja, men den kan vi testa. Men det är ju dock inte kört här än. Fett nice att de har gjort det på... RIP. Är den innan... slurp. Är den healing tracken där? Alltså, finns det hopp? Ja, här är folk. Här är folk. Nice. Det finns hopp. Hoppet är inte över, mina vänner. Jag frågar er här nu. Vem tror att detta kommer funka? Skriv ja eller nej och sen slurpy. Ja eller nej, bindestreck slurpy. Nu får jag se vilka som trodde på mig. Här har vi många. Frågan är, om de skulle gå på det, ska jag bara dansa liksom take the L och låta dem döda mig? Bara för att visa att jag står här. Eller ska jag döda dem? Alltså jag tycker det är ganska kul att låta dem döda mig. Eller? Det kanske är roligt att jag dödar dem. Alltså jag har en känsla och min känsla säger att det kommer funka igen. Om något av deras lag är dött. Det har funkat 2 gånger detta gamet. Nu kommer han. Ja, det funkar. Det funkar. Det funkar. Alltså... Men alltså... Nej, ska vi ställa oss här igen bara för att... Han ser väl inte mig? Tror ni han ser mig? Nej, vänta. Vi gömmer oss här. Han ser väl inte mig här bak. Ser han mig här? Gå och reviva. Du behöver gå och reviva. Gå och reviva, jävla nötter. Nej, nej. Jag vill ställa mig där uppe igen. Vi låter dem vara så. Peace. Peace. Okej. Okay. Det kommer någon annan här ska reviva. Nej, vänta. Nu är många här. Vänta nu här. Oj. Jag vill gå ner och ställa mig där igen. Nu. Det finns hopp nu faktiskt. Kolla nu. Kan jag göra det nu i fighten? Bara för att visa att det går liksom. Så ja, nu kör vi. Vad tror ni? Kommer detta gå? Kommentera ja eller nej. Bindestreck slurpy nummer 2. De har sett mig, de har skjutit på mig. Det kan funka. Det kan funka. Funkar detta nu så är det sjukt. Alltså då är det fan sjukt. Kan ingen döda den plebben där? Jag stör mig på att han lever. Ah, döda den jävla plebben alltså. Ja, ingen verkar bry sig om mig i alla fall. Kommer döda alla här nu. Ska jag skjuta någon? Eller? Ah,
det funkade! Det funkade! Det funkade! Jag orkade inte vänta längre alltså. Jag kanske aldrig skulle få det läget igen. Så, låt mig vara nu igen, noobs. Han är sluta. Ja, oh, kolla en sån. Wow! Nej, jag blev pickaxad ihjäl. Aja, det funkade. 3 gånger det gamet. Aj, fy fan. GG. Oh, shit. Jag säger ju det alltså. Det är... Ska vi testa med ett annat skin bara för att... Vad tror ni? Vilket annat skin hade funkat? Shrog har jag ju testat, det vet jag att det funkar. Okej, vi testar slimekillen. Det är dags. Det är dags för slimet. Fast han har mycket svart i sig. Aja, vi kör. Let's go. Okej, då kör vi här då. Försök med slimebubblan. Vi kör väl igång här direkt. Jag behöver inte ens en pump. Nej, fel. Så. Vad tror vi om detta då? Kommer det funka med denna bubblan? Han står ju och ser inte mig. Nej, jag måste skjuta han. Jag var bara tvungen. Alltså, man kan inte stå så och vara så. Det funkade i det scenariot i alla fall. Wow. Get me out of here! Get me out of here! Whoa! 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 Varför är alla på mig för? Nej, sluta. Whoa! Sluta nu för fan. Gå härifrån. Nej. Men please. Whoa! Nej, lägg av. Slår jag sönder mina egna väggar när jag håller på med mitt sånt här. Oh, alltså för fan. Ah, det funkade. Eller måste testa igen. Åh, kan inte testa mig. Jag vill inte vara staty längre. Nej. Sista försöket här nu. Sista försöket. Funkar inte detta så vet vi vilket skin som är det bästa. Det är Lynx. Nu har de sett att jag är en blob. Vilket suger. Fixat lagget, ja. Nu har vi... Dö! Tack. Tack, tack, tack. Okej. Titta mig. Ja. Låt mig vara, låt mig vara, låt mig vara, låt mig vara. Jag vill inte döda dem. Jag vill att någon ska kunna reviva mig. Eller varandra. Låt mig vara snälla. Thomas! Alltså jag är inte här för att döda dem alltså. Jag är här för att ställa mig på reboot van. Det är det de inte förstår. Så kommer han reviva honom där. Det är skitbra. Så. Och så kan jag bara snabbt och enkelt hoppa upp här. Alltså det finns inte en chans att han inte såg mig där. Nej, det här är sjukt. Det här är så jävla sjukt. Hur är detta möjligt? Ha! Hur är detta möjligt? Alltså ärligt talat. En dynamo. Aj. Aj, jag fattar inte. En dynamo tillsammans med en... Aj, jag behöver äta min kyckling här för att lugna ner mig. Alltså jag... I don't get it. Jag sköt innan och ställde mig där som... Aj. Det här är ett what the f*** moment. Ja, allihopa. Jag tror vi har fått svaret på frågan där. Det går alltså både med Lynx och blubbskinnet. Och det är sjukt att det går, men det går. Det är sjukt att det går, men det går. Jag säger det igen, det är sjukt att det går.
Men det går. Är det inte sjukt att det går? Eller? Är det bara jag som är extremely shocked? Frågetecken. Nej, men fan, ta dig, lilla mes. Jag skiter i dig. Jag bryr mig inte om du skjuter på mig. I don't care, man. I just don't care. Jaha, frågan är ju nu om han tog mig eftersom han faktiskt sköt mot mig. Här har det ju funkat innan idag. Så, mat i hela munnen. Men nu kör vi här. Vad tror ni? Will this work? Boom, boom, boom. Everybody say hey, hallå? Jag måste komma. Han såg mig. Där har vi det. Där har vi första misslyckandet. GGVP salvo. GGVP. Nej, vet ni vad? YouTube. Vad har vi lärt oss av detta? Det går alltså att klara detta med bubbel-slime-killen. Och Lynx. Och Trog i mina två tidigare videos. Jag har gjort två sådana innan också. Kolla gärna in dem. Men GGVP allihopa. Good game, well played. Jag avslutar den där.